I generella situationen är sån att fiendestyrkorna är helt inringade och egna styrkor fortsätter längs Nilen och står emot OSIS-styrkor och försöker bryta igenom fronten här. Fartygen har tagit upp patrullbanor ute i Röda havet för att få lite utrymme. Så vi har Stennis nere i söder och marinkåren ligger utanför Saudiarabiens kust. Precis. Målen för idag, de ligger här nere i Asyut, där vi ju var i första uppdraget och bombade. Så vi hittar ju dit. Uppdraget är att slå ut ett mekaniserat infanteriregemente som är baserat där med deras logement och garage och allting sånt. Samt en helikopterbas som ligger på den västra sidan av staden, eller sydvästra. Och vi har ett SA-batteri som inte slogs ut första gången vi var där och hälsade på. Så det återstår också. Och SA-batteriet är ju Squids uppgift. Och övriga mål är övriga flighter och Horus-flighten flyger kapp idag. Så, dog och jump. Vi startar från däck. Kan ju hoppa över till kartan här. Vi kommer starta här borta vid Tarawa. Flyga rak kurs egentligen till vår första brytpunkt som ligger här öster om målområdet. Om vi zoomar in så är det den här punkten här. Ute på högra sidan av skärmen. Därefter så har Jump sin brytpunkt norr om sitt mål. Strax norr om Nilen här. Så vi kommer falla från norr mot söder. Medan Dog har sitt mål något närmre. Brytpunkt 2 är då IP. För bägge här i flighterna så är brytpunkt 2 IP och brytpunkt 3 är målet då. De har infanteriregementet. SA6 ligger liksom söder om staden, mitt emellan målen, fast lite söderut. Så här ser då infanteriregementet ut. Eller fel, det här är helikopterbasen. De här Joker-brytpunkterna, det är där Joker ska fälla JDAMs. Så ni har ju, behöver liksom inte flyga efter de brytpunkterna, utan det här är era målpunkter. Så brytpunkt 3, 4, 5 och 6 är era mål. Men Harrier då. Det här är då Jumps mål. Och vi går helt enkelt i nummerordning. Så T1 är liksom T2, T3 och så vidare. Så det är själva byggnaderna vi ska fokusera på. Vi får helt enkelt dela upp målen emellan oss. Vi har två bomber per person, så vi har åtta bomber, så vi kan slå ut åtta mål. Vilket innebär att vi kan egentligen lägga, vi har en bomb för bensinupplaget, vi har ett för ammunitionsbunkern, en bomb för stabsbunkern. Vi kan lägga två på de här administrativa byggnaderna och vi kan ha en bomb för varje av de här större hangarerna här. Så att det ska ju inte vara något problem, utan vi får ju liksom tala om för varandra vilka mål vi slår ut och sen så får man ju då sikta på ett mål som ingen annan har slagit ut.
Caution, caution. Dock 2 tar banan. Landing gear. Dock 2, airborne. Vi kanske ska hålla ordningen på afterflighten över den som går in. Så 2an, du är först i. 2 accepterar, redo för insats. Vi vill stanna för tillfället, så måste vi sätta lite på skylten SS2. SS2 finns sydväst på en algoritmen. Kuderas. När anfallet är genomfört återvänder ni till dörrpunkt 2. Shoot, rekryterar. Jag ligger i varvet mot brytpunkt 3. Jag ligger på 20 000 och rapporterar när jag ligger i läge. Ett kvitter. Avstånd är 17 nautiska mil. Mot brytpunkt 3, starta lasern. Laser hold. Horus flight from mother. Har du kontakt med modern? Ja, Horus lyssnar. Ja, nej, jag måste tro att jag behöver komma lite närmare. De har ändrat riktning så att de styr mer söderut mot alla, där vårt målområde är. Om ni ändrar... Fortsätt belysa, jag repeterar det. Fortsätt belysa. 2-9 har du fått. Laser hot. Har du någon... Kontakt, kontakt. 152 kilometer. Laser call, de är 5000 meters höjd. Jag har tappat målet, jag måste gå in igen. Jag måste svänga runt. Låt det vara tills jag checkar in igen. Thank you.
Jag siktar på att ta ut åtminstone 10 nautiska mil och sen kommer jag in igen. Kvitt här. Sjuru går in mot brytpunkt 3. 1. Sjuru är redo för anfall. Varje plan åker i anfall helikopterbasen. Ja, bravo. Yes, jag har det. Stäng av lasern om 50 sekunder. Ja, Mother från Sweet. Fältning om 20 sekunder. Helt utslag. Kvittas lite ur kolven. Tappen, tappen. Bomb iväg! Har du en uppdatering på det här fängslet? Ja, nu ska vi se här. De är separerade. En kommer på vektor 280 och den andra är på 290. De är 69 kilometer. Kom ingen hot. Skjut ut sen meters höjd. Shooter träffad. Limiter off. Limiter off. Caution. Shooter är träffad. Fedland. Caution. Caution. Rättelse. Den ena är på 3700 meters höjd. Limiter off. Limiter off. Jag har fattat att Shooter försöker återvända till fartyget. Eller de får långt bort. Vi har ingen här robot. Shooter är extremt död och kan inte återvända någonstans. Kvittera.